blogger! Nu gör vi ett blogginlägg samtidigt som, jag vet inte, nu ska vi se här. Som Lennart och de där borta, jag vet inte om ni ser dem och det är jättedåligt ljus. De står där och vi vill bara göra en hälsning att vi står på tjejbryggan här. Och, ja, det är pojkbryggan där borta. Ja, och våran är ju ändå lite mer... Ja, det var en hälsning från oss. Alltså, har vi lediga dikerfarenheter härifrån? Jajamän. Här har jag gjort ett magplask när hela min konfagrupp så tittade där. Jag skämdes jättemycket. Ja, det var lite synd faktiskt. Okej, nu säger vi hejdå. Hejdå bloggare. Hejdå bloggare.